Hej allihopa och välkomna till min Londonhaul del 2. Och jag hoppas att det här blir den sista delen. Del 1 blev ganska kort, jag trodde att den skulle bli längre. Men det blev rätt mycket klippning liksom, så att den blev bara 15 minuter eller något. Den här kommer garanterat att bli längre, men alltså det är väldigt mycket grejer jag har kvar. Så att det kan hända att det blir en del 3, men vi får se. Jag har shoppat på Primark, Lululemon, Boots, alltså hur mycket så smink och skönhetsprodukter och grejer som helst. Typ H&M, alltså vi ser. Så, vi kör igång. Vi kan börja med Victoria's Secret. Jag glömde visa det här i min förra haul. Det är då Bare Vanilla Shimmer Lotion, så det här är en body lotion men som glittrar. Älskar verkligen de här, och Bare Vanilla är favoritdoften därifrån. Den blir jättefin, för det är som vanlig lotion, men med glitter i då, så att man glittrar. Och den torkar som en vanlig body lotion, så att det inte är så att man går runt och är som andra glitteroljor och sånt, som är oljor, då blir man ju, alltså den torkar inte in i huden typ. Men den här är verkligen torkar in som en vanlig body lotion, bara att den glittrar. Så att det är jättenice, älskar den verkligen. Den kostade 18 pund. Nu kan vi gå vidare till Primark. Jag har köpt så mycket på Primark. Jag har inte varit ett jättestort fan av Primark förut, men jag har blivit det nu. Vi kan börja med att det fanns hur mycket Stitch-grejer som helst. Så att jag gick loss lite. Vi har den här necessären då, med Stitch på bara. Alltså jättesöt, för att jag kände att jag vill ha en ny necessär som är lite mindre. För att den här, jag har bara så jättestora necessärer typ. Så att den här tänkte jag vara lite lagom. Plus, den har 3 olika fack. Så här är ett fack där i, ett fack här och ett fack här liksom. Så att, ja, jag tycker den var jättebra. Så den är väldigt nöjd med. Och den kostade 8 pund. Vi går vidare på Stitch-temat. Det fanns massa kläder också med Stitch och sånt. Så att då köpte jag ett pyjamas-set. Jättegulligt. Så att tröjan ser ut så här. Det är bara en massa Stitch på en liten så här rosett. Alltså jättegullig. Och jag tycker att materialet är väldigt så här mjukt och mysigt också. Så det var nice. Och byxorna är bara vanliga så här raka, liksom lite större byxor, men typ vanliga pyjamasbyxor och så. Jättenice i så samma tyg och så. Jättegulligt bara. Byxorna kostade 14 pund och tröjan kostade 13 pund. Sen så köpte jag ett par till pyjamasbyxor för att jag tyckte att de här var så fina bara och kände att nej, men de här vill jag ha och gå runt och mysa i hemma. Så det är ett par rosa, rutiga. Också så här väldigt, väldigt mjukt och så här nice tyg. Men jag tyckte de här var så här söta bara. Jag ville verkligen ha dem. Så att ja, de köpte jag. De kostade 12 pund. Sen, just det! Okej. Okay. Jag köpte 2 stycken t-shirtar. Där det står Leave Me Alone på. Vita, bara kroppade lite. Jag tror de är kroppade. T-shirtar. Ja, 2 stycken sådana för att jag ska ge den ena till Johanna, tänkte jag. Och där hade jag glömt bort, hon vet inte om den. Hihihi, vad bra, okej. Kul. Den kostade 5 pund. Köpte en till t-shirt. Och det är bara en svart med tryck på. Står det grateful dead? Jag vet inte. Ja, men jag tyckte ändå typ att den var lite nice. Så att den köpte jag. Kostade 9 pund. Sen så köpte jag ett par yoga pants på Primark då. Jag tycker de påminner lite om så här Lululemon typ. Och jag är faktiskt överraskad. Alltså de här var asnice. Kostade 12 pund bara. Och jag tyckte att de här satt jättesnyggt på. Och var väldigt sköna och sånt där. Så att det var ju väldigt lyckat. De är typ lite mörkgrå tror jag. Så att det är trevligt. Har inga i den färgen. Så det var ju fantastiskt. Sen så köpte jag ett tvåpack med strumpor. Såna här mysiga, alltså jag har på mig såna nu. Jag tycker det, ja men jag gillar det, att ha det på vintern för att det är så kallt alltså i min lägenhet så att jag går alltid runt med det. Till och med sover med det ibland för att jag fryser så mycket. Så att ett paket med 2 stycken rosa såna. Vill ni att jag öppnar dem? Här då, där har vi första. Och sen har vi andra. Och de kostade 2 pund bara, skitbilligt. Men de här är ju typ bara mysiga innan tvätt, så de tycker inte att de blir lika gosiga längre. Tyvärr. Sen så köpte jag det här hårbandet. Det här kostade 3 pund. Så det är rosa. Jag tänker att jag vill typ nästan prova det. Nej men vad fan. Oj. Gud. Shit, jag trodde det gick sönder. Men det gick tydligen ner och så här. Okej. Ja, jag tycker att det här var så gulligt. Jag har sett folk på TikTok ha typ sådana här. Så att jag tänkte börja ha det när jag sminkar mig istället för det jag använder nu. Så vi kan ju testa kanske. Lite gulligt. Åh, den ska ju sitta så bra. Lite gulligt när jag sminkar mig.
Ja, jättenöjd med det. Nej, den gick sönder. Ah, ja, jag behöver inte ha den här jävla grejen ändå. Jag kan ju bara ha den som vanligt. Sen, vi har två grejer kvar nu. Och vi har först den här body scrubben. Jag tyckte att den här verkade asnice. Det är Watermelon Kiss Body Scrub från Bubbles. Ja. Vi ska lukta på det, för att jag vet inte om jag har luktat på det. Hallå? Oh shit, hjälp vad gott det luktade. Wow. Så. Ja, men det här var ju nice. 4 pund kostade den. Sen så tyckte jag att det här såg jätteroligt ut. Det är alltså en klubba, fast det är lypsyl typ, tror jag väl. Ja, strawberry and cream lip gloss. Läppglans då? Ja. Jag tyckte den var lite rolig. Där har vi den. Okej. Luktar nog lite. Ja, det här var ju fruktansvärt tråkigt. Jag vet inte. Jag tyckte att den var lite kul. Jag vet inte vad den här kostade, men jag tror att den kostade kanske 3-4 pund också. Så det var allting jag köpte på Primark. Vi kan nu gå vidare till H&M. Vi kan börja med den här klänningen. Det här var en grå stickad klänning och den går in lite så här i midjan och är lite mer utsvängd. Jättesöt verkligen, och ja, ni vet inte, jag bara älskade den här. Så mysig, och typ tänker den här till mina Fendi strumpbyxor och typ ett par stövlar och så. Jättefint. Så att ja, den här är jag väldigt nöjd med. Den kostade 399 kronor. Sen så köpte jag bara en helt vanlig svart t-shirt för att det är bra att ha. Den kostade 3,99 pund. Jag har skrivit ner priserna här för att jag tagit bort lapparna på de här grejerna. Men, och jag har för mig att vissa av kläderna, då stod det svenska kronor liksom på prislappen. Men på just den där tröjan så stod det bara i pund. Men så ni vet varför jag säger lite olika. Så. Sen köpte jag en till t-shirt, men en ribbad. Så den här är mycket mer alltså, skön och nice i materialet. Jag tror typ att jag tänkte ha den andra till stallet, alltså att rida i typ. Ja, och den här att använda till vardags. Och den här kostade 99 kronor. Sen köpte jag en svart, var långärmad tröja. Jag tyckte att den här var lite roligt material på. Eller så här, lite typ skönt. Det är lite här glansigt och lite speciellt material på bara. Och jag tyckte typ att den var, ja men nice. Och så här bra att ha bara. Jag älskar bara vanliga svarta toppar, så här basic. Den här kostade 149 kronor. Vi kan nu gå vidare till Lululemon. Och alltså shit, jag har gått loss där inne. Alltså jag älskar Lululemon. Alltså allting är bara, jag vill bara ha allt. Så vi kan börja med att jag köpte den här tröjan. Så det är bara en långärmad, också så basic tröja. Men jag tycker att materialet och sånt där, det var bara så underbart och härligt. Den här fanns även i en croppad modell. Men jag tog den lite längre för att jag tänkte att den är varmare nu på vintern liksom. Så asnice verkligen, älskade den här. Och den kostade 58 pund. Så det är ju liksom dyrt, men jag kunde verkligen inte hålla mig. Sen köpte jag ett par byxor, typ mjukisbyxor, som är ribbade, så här utsvängda, eller de är lite raka i benen liksom hela vägen. Också jättesköna och satt väldigt, väldigt bra på, så att de blev det också. Kostade 128 pund. Sen så köpte jag ett par yoga pants, och de här har jag i svart sedan tidigare. Älskar verkligen dem, alltså jag lever typ i dem. Jag har dem på riktigt på mig nästan varje dag. Så att jag tänkte att då kan vi köpa ett par till i en annan färg. Så då köpte jag ett par beige. Skitsnygga, jättesköna. De sitter verkligen så bra på. De är underbara på alla sätt. Alltså vill ni ha ett par bra och bara sköna och nice yoga pants, så köp de här. De är lite dyrare, men så värt det. Alltså jag har testat så många olika yoga pants, och de här är verkligen, alltså de är perfekta. De från Primark förresten var också väldigt, väldigt bra, men de här är ju fortfarande, jag gillar ju de här mer, men Primark var ändå en väldigt, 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 väldigt bra, och för en väldigt, väldigt billig peng. Så där kan ni också kolla. I alla fall, så att de här då kostade 108 pund. Sen så har jag köpt 2 stycken hoodies. Vi kan börja med den här i typ svart, eller om det är mörkgrå. Jag kan inte, ljus svart kanske. Ja, med guld dragkedja fram till, så den går inte, det är inte, den har bara så här dragkedja längst upp, liksom inte hela vägen ner. Den ficka där, så skitsnygg. Jätte, jag älskar hur den sitter på. Den är lite så speciell i modellen, lite typ oversized och croppad nästan på något sätt. Ja, skitsnygg i alla fall. Och den här kostade 108 pund, och då köpte jag även en likadan fast i lila. För att jag vet inte, jag bara fastnade för den här färgen. Jag har ingenting i den här färgen sedan tidigare. Och jag kände bara att jag ville typ prova den. Och så tyckte jag att jag passade rätt bra i den. Så att, och så kunde jag inte välja vilken färg då jag skulle ha. Om jag skulle ha den här eller den svarta. Så att då tog jag båda två.
Ja, men den här har en vanlig grå dragkedja. Så det var lite tråkigt faktiskt. Jag hade gärna haft den i gul. Men ja, också jättefin, älskar den. Och den här kostade också 108 pund. Nu har vi bara massa skönhetsprodukter kvar. Vi kan nu då gå vidare till Boots. Och där har jag köpt det mesta typ av det här. Och vi kan då börja med, jag köpte Huda Beauty. Det här pratade jag om i min vlogg, London-vlogg, att jag ville ha. Så att det är bara ett löspuder då. Från Huda Beauty. För att jag älskar Huda Beautys foundation och concealer. Så det är det jag använder för tillfället. Och jag behövde ett nytt puder snart då. Så att, för att mitt andra håller på att ta slut. Så att då ville jag ha det här. Jag har aldrig använt innan. Utan det är första gången. Så jag har aldrig ens testat det här. Men jag har hört väldigt bra om det. Så att det ska bli kul. Så här ser det ut. Jag hoppas att färgen blir bra för att jag har inte testat det här. Utan jag blev rekommenderad av en tjej då i butiken. Så att vi hoppas att färgen blir bra. Och det här är i färgen Pound Cake. Och det kostade 34 pund. Sen så har jag köpt en rouge. Det här är Pom Pom från Benefit. För att jag vill ha en ny... Jag har börjat använda rouge precis. Jag har inte använt det förut faktiskt. Och då vill jag ha en matt rouge för att jag har bara skimmeriga. Så att det är nästan som highlighters de rougerna jag har. Så att då har jag köpt den här. Jättefin. Lite mörkare färg. Så. Jättefin. Alltså så taggad på att börja använda den. Jag har ju inte velat använda de här grejerna förrän jag har filmat halvvideon på dem. Så att ja, det blir att... använda de här grejerna imorgon då. För nu är jag redan sminkad. Men ja, skitkul. Älskade verkligen färgen på den här. Och den kostade 31 pund. Sen köpte jag även en mascara ifrån Benefit. Och det här är Bad Gal Bang, jag vet inte. Men ja, den här. Och jag köpte den i då mini-varianten liksom. För att jag använder bara mascara på mina underfransar. Så då tänkte jag att jag behöver inte köpa en stor. Så att. Den här då. Och jag tror att det här skulle vara en volymmaskara. Det blir intressant att se hur bra den är. Ja, jag bryr mig inte så mycket faktiskt om mascara. Jag vill bara ha satt någonting lite på mina underfransar. Liksom. Den kostade 15 pund. Sen köpte jag en bronzer från Too Faced. Och den här köpte jag förra gången jag var i London också. Men jag råkade köpa en färg för mörk. Och jag kommer ihåg hon i butiken sa verkligen till mig att den där kommer vara för mörk för dig. Men jag sa det, jag bara, nej, men jag vill ha en mörk bronzer eller för att kontora med typ. Och hon bara, ja okej. Och sen när jag kom hem då och började använda den så var den verkligen alldeles för mörk. Så att nu har jag köpt då i den typ näst ljusaste färgen tror jag. Så alltså jättefin. Och den luktar ju jättegott. Nice. Det här är i färgen Milk Chocolate Soleil. Bronzen kostade 32 pund. Jag har köpt en... gel cream där oil control plus anti-aging armor, jag vet inte. Men jag har ju lättare till oljig hy så därför köpte jag den här för att den här ska vara då mot oljig hy liksom. Det här är ifrån Developed eller va? It kanske det heter märket. It kanske. Ja, jag vet inte. Förpackningen ser ut så här i alla fall. Vi river upp den. Tada, för att jag behövde en ny ansiktskräm. Så då fick det bli den här. Och jag vet faktiskt inte vad priset var på den här. För att jag har glömt skriva upp det. Men jag skriver på skärmen. Så att den blir intressant att testa använda. Sen så har jag köpt en ansiktstvätt ifrån Clinique. Den här. Också för oily skin då. Och den här kostade 23 pund. Sen köpte jag från The Ordinary ett serum. Och den här ska vara... Jag har för mig att den skulle typ... förhindra eller ta bort typ röda heter och sånt där i ansiktet. Den här kostade 17,30 pund. Där har vi den. Så det ska också bli roligt att använda för att mina ansiktskrämer och serum jag har är slut eller luktar äckligt. Så att jag vill inte använda dem. Så att nu äntligen har jag lite nya produkter att använda. Ja, sen så har jag köpt en face scrub. För att mina slut, jag behövde en ny. Och då köpte jag från Fenty Skin. Och den här är Cookies and Clean. Alltså förlåt men hur nice typ lät inte det. Och ser ni på det? Nu var den inte öppnad här. Men jag hade jättegärna velat veta hur den här luktar. Ja, den luktar ingenting. Särskilt. Tror jag. Ja. Den här kostade 25 pund. Sen har jag köpt en handmask. För att jag får jättetorra händer på vintern. Att jag verkligen, alltså det spricker upp och jag börjar blöda. Jag har, det är verkligen, verkligen ett problem jag har. Så då tänkte jag att det kanske kan vara kul att använda en handmask.
Sån här är också från Fenty Skin. Jag har aldrig använt någon handmask förut faktiskt, så det kanske ändå är värt att prova. Och den här kostade 19 pund. Det sista jag köpte på Boots är en primer och den här är från NYX Shine Killer. Och den här skulle också vara för typ oljig hy och det var därför jag köpte den. Ja, så en primer bara för att jag behövde en, eller jag ville testa en ny primer och då tänkte jag att jag, vi testar den här. Inte hört någonting om den. Sofia rekommenderade mig massa andra primers men jag bara nej, jag vill ha den för att den är så här oljgrej. Jag är besatt med av produkter bara som förhindrar att man ser olja ut och sånt. För att jag hatar det. Jag har inte jättemycket problem med det på vintern egentligen. Men på sommaren, alltså det är det värsta jag vet. När det blir så oljigt och bara, nej. Så att, ja. Sen var jag inne på Kiko. Och där så köpte jag två stycken läppglans. Eller en läppolja och ett läppglans. De här visade jag i min haul. Nej, min vlogg. Men jag visar dem här också. För att de här har jag sett på TikTok, eller typ om läppglanset då. De ska vara så här jätte glittriga. Och jag testade ju då de här i min vlogg, ifall det är någon som vill se. Jag tror att det var i min andra vlogg. Så att ja, men jätte... Jag ska kolla på färgen på den, wow. Ja, det här var läppglanset förresten. Här har vi läppoljan. Så, alltså hur fin. Alltså de är så glittriga, alltså jag älskar glitter. Bara, ja, wow. Läppglanset kostade 11,99 pund och... oljan 12,99 pund. Sen har vi kommit nu till den sista butiken jag var inne i och det är Lush. Så att om ni kommer ihåg så pratade jag ju om en så här hårspray som jag testade. Som jag sen ville gå tillbaka och köpa. Och det är då den här, Super Milk. Och det här är Conditioning Hair Primer. Ja, alltså va? Conditioner? Jag vet inte riktigt vad den här ska göra egentligen. Men jag vill ha den för att den luktade gott. Och jag tror att den ska göra så att håret blir mjukt och sånt. Om man typ sprayar i den typ efter man har tvättat det och sen typ fönar in det. Tror jag att man ska använda den. Men jag sprayar det bara i torrt hår. Men det blir lite så här fuktigt då. Och det är inte så här kanske jättenice, men den luktar så gott. Det blir alltså, åh. Fantastiskt, så att den här är jättenöjd med den. Den här kostade 26 pund. Sen köpte jag två stycken grejer i deras Snow Fairy-serie. Och vi har först en liten shower gel. Jag köpte den i en liten variant, för jag köpte även den sen en stor, jag kommer visa den strax. I en annan doft. Men den här Snow Fairy, alltså den luktar jättegott verkligen. Alltså den luktar verkligen godis. Alltså, wow. Alltså så, åh. Fantastiskt. Den kostade 10 pund. Sen köpte jag då även en body lotion. Och den här är på riktigt typ som yoghurt. Alltså den är underbar. Wow. Alltså wow, wow, wow. Och den här kostade 10 pund. Nu till det allra sista för den här haul-videon. Som jag var tvungen att springa och hämta i duschen. För att den här grejen har jag faktiskt börjat använda redan. För att jag hade min duschtvål var slut bara. Så att då var det här den enda jag hade hemma. Så då fick jag gå och hämta den förut eller igår. Så att det här är då en shower gel. En jättes... eller en... stor dag. Och det här är i Sticky Dates. Och jag har den här i body lotion och har haft den som tvål innan. Jag tycker den här luktar jättegott. Men Johannes tycker inte att den luktar gott alls. För att den luktar typ lakrits eller typ... Jag tycker den luktar såhär så kola eller typ såhär karamell. Alltså jag vet inte vad det är för doft. Men jag tycker den luktar jättegott. Och den kostade 26 pund. Och det var då allting jag köpte i London. Det känns som att jag har glömt någonting. Men jag antar att jag inte har gjort det. Så att det var då allt. Gud vad kul, alltså nu det känns som att jag har fått nya grejer på nytt. För att nu ska jag äntligen börja använda grejerna. Så de har ju bara legat här hemma i 2-3 veckor utan att jag har rört dem. Så att det blir som att jag får uppleva den här shoppingen på nytt. Nu när jag gör en haul så långt efter liksom. I alla fall, tack så mycket för att ni har kollat på de här mina London hauls. Hoppas att ni tyckte om den här haulen. Så får ni ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!